Ja, det här med kurslitteratur, det är något som många av oss som pluggar brottas med. Så här och nu tänkte jag att vi skulle titta på hur man kan tackla det här på ett lite smartare och framförallt mer strategiskt sätt. Inte bara plöja text, utan faktiskt lära sig. Och det allra första vi måste göra, det är att sluta tänka på en kursbok som en vanlig bok. Du vet, en roman läser man ju från första sidan till den sista. Det är en berättelse. Men en kursbok, tänk på den mer som en verktygslåda. Det är inte en historia, det är en resurs. Full med verktyg som du ska använda. Vilket leder oss rakt in på det absolut vanligaste misstaget. Jag tror vi alla har gjort det. Man får boken, slår upp sidan 1 och börjar läsa. Man tänker att man ska läsa den från perm till perm. Men varför funkar det så sällan? Jo, det är egentligen två stora problem med det sättet att läsa. Det första är ju ganska självklart. Du kommer helt enkelt inte ihåg allt. Våra hjärnor är inte byggda för att proppa in hundratals sidor med information på det sättet. Mycket rinner bara rakt igenom. Och det andra, som kanske är ännu viktigare, är att du inte nödvändigtvis lär dig det du behöver lära dig. Du slösar en massa tid på detaljer som kanske inte alls är viktiga för just din tenta. Så, vi måste helt enkelt byta glasögon. Vi måste börja se boken för vad den faktiskt är. Inte en berättelse, utan som sagt ett verktyg. Ett väldigt smart och genomtänkt verktyg som är designat för en sak. Att hjälpa dig hitta och förstå precis den information du letar efter. Okej, så hur ser den här verktygslådan ut då? Jo, alla delar har en funktion. Tänk på innehållsförteckningen som din karta. Innan du ger dig ut i terrängen, alltså i kapitlen, så kollar du kartan. Du får en överblick. Sen har du underrubrikerna. De är som vägskyltar. Sammanfattningarna, det är en snabbguide till det viktigaste. Och registret längst bak, det är din GPS för att hitta exakta adresser, alltså specifika begrepp. Så, nu när vi liksom har koll på de olika delarna i verktygslådan, då är det dags att snacka om hur vi faktiskt använder dem. Hur blir man skicklig med sin kurslitteratur? Det handlar om att ha rätt strategi för rätt jobb. Här är en superkonkret metod. Säg att du stöter på ett ord på en föreläsning som du inte riktigt fattar. Istället för att börja bläddra planlöst gör du så här. Först, kolla innehållsförteckningen. Om inte, gå direkt till registret längst bak. Hitta ordet, där står det precis vilka sidor du ska slå upp. Gå dit, läs just det stycket. Sen, och det här är viktigt, läs rubrikerna runt omkring för att fatta i vilket sammanhang ordet används. Det är som att jobba med en skalpell istället för en slägga, otroligt mycket mer effektivt. En annan otroligt kraftfull teknik är att skumläsa. Och då menar jag inte att bara låta ögonen flyga över texten utan att skumläsa smart. Innan du ens börjar djupläsa ett kapitel, ägna ett par minuter åt att bara läsa rubrikerna, kolla på de fetstilta orden, läs kanske första och sista meningen i varje stycke och läs sammanfattningen. På bara några minuter har du skapat en mental karta och redan förstått 60, kanske 70% av vad kapitlet handlar om. Då blir den riktiga läsningen så mycket enklare. Och bara en snabb grej om överstrykningspennor. Vi har alla sett de där bruckerna som ser ut som en regnbåge har exploderat i dem. Det är frestande att markera allt som verkar viktigt. Men problemet är ju det här. Om allt är markerat, ja då är ingenting markerat. Hela poängen försvinner. Försök istället att bara stryka under enstaka nyckelord. Det tvingar dig att faktiskt tänka på vad som är kärnan. Okej, så nu har vi pratat om hur man hittar informationen effektivt. Men att hitta information är ju inte samma sak som att förstå den. Det är nästa steg och det är det här som är det riktigt viktiga. Hur går vi från att bara ha läst orden på en sida till att faktiskt förstå? Det här kräver att vi är aktiva. Så hur gör man det då? Hur slutar man vara en passiv mottagare av text och bli en aktiv kunskapsjägare? Hur ser man till att man läser med ett tydligt syfte? Här är knepet. Och det här är nog det viktigaste tipset av alla. Öppna aldrig din kursbok utan att först ha ställt dig själv en fråga. Det förändrar allt. Istället för att bara läsa, börjar du leta efter ett svar. Din hjärna ställs om från passiv till aktiv. Frågan kan vara enkel som vad exakt menas med det här begreppet? Eller vad var det där som läraren pratade om som jag inte hängde med på? Plötsligt har din läsning ett uppdrag. Och hur vet du då om du har hittat svaret och faktiskt förstått? Tja, det finns ett superenkelt test. Stäng boken och försök nu att förklara det du precis har läst med dina egna ord. Skriv ner det eller säg det högt för dig själv. Om du klarar det, toppen, då har du förstått. Om du inte kan formulera det utan att titta i boken, då har du inte riktigt greppat än.
Det är en stenhård men ärlig reality check. Den verkliga djupa förståelsen kommer när du börjar se samband. När du slutar se föreläsningen och boken som två separata saker. Fråga dig hela tiden, vänta nu, hur hänger det här ihop med det läraren sa i tisdags? Är det här samma begrepp som hen nämnde 3 gånger? När du aktivt letar efter de här kopplingarna, då börjar du bygga ett nätverk av kunskap i hjärnan. Det är då det verkligen klickar. Okej, men nu kanske du sitter och tänker, men hallå, ska jag alltså aldrig läsa ett helt kapitel från början till slut? Och svaret är, jo, absolut ska du det ibland. Men det är just det som är poängen. Det ska vara ett medvetet val, ett undantag, inte din standardmetod. Ibland är ju faktiskt ordningen viktig. Om ett kapitel till exempel beskriver en historisk händelseutveckling eller om en författare bygger upp ett komplicerat argument steg för steg, då måste du ju läsa från början till slut för att förstå resonemanget. Men då har du valt den strategin för att den passar just det här innehållet. Du gör det inte bara av gammal vana. Så om vi ska åka ner allt det här till en enda kärna så är det detta. Sluta behandla din kursbok som en roman. Börja se den som vad den är. Ett verktyg, en databas, en resurs som är byggd för att du ska kunna hoppa in och ut och hitta exakt det du behöver när du behöver det. Och dina viktigaste strategier för att göra det här, de är egentligen ganska enkla. 1. Använd kartan och GPSen, alltså innehållsförteckningen och registret. 2. Ha alltid ett uppdrag. Ställ en fråga innan du börjar läsa. 3. Gör ett självtest. Kan du förklara det med egna ord? Och 4. Bli en detektiv som letar kopplingar mellan boken och föreläsningarna.